31-26 eller 51-25. På en skola med 550 elever är sannolikheten 0,2 att en slumpvis vald elev röker. Hur många elever på skolan röker? Så kommer ni ihåg i kapitel 2 om procent så har vi delen. Är lika med hela. Multiplicera med andelen. Och det är exakt samma som vi kommer att göra här. Så hela elever, elevkåren är 550. Och andelen är 0,2 som räcker, alltså 20%. Så har vi 110, va? 10% är 55. Så 110 elever. Elever. Som räcker. Finns det annat sätt att göra? Ja, det finns säkert många sätt att göra. Till exempel, vi har 100% motsvarar 550 elever. 10% motsvarar 55 elever. Så 20% motsvarar 110 elever. Så, eller något annat sätt, ett till sätt att göra, till exempel 100% motsvarar 550 elever och 20%, det vet inte vi, så skriver man x. Så x dividerat med 550 är lika med 20 dividerat med 100. Multiplicerar vi med 500 med 500. Det är, 550, förlåt. Nu blev det fel. 550 ska det vara. 550. Så har vi 1 där då. Så har vi. Om man tittar, det finns en nolla där. Så, en till nolla där. Så har vi 55 gånger 2, 110 elever också. Ja, tre sätt att göra.